5 miljoner fat per dygn. Hej, Nilsson, ordningspolisen. Jag söker regementsdagbefälet. Ja, det är huset med flagga på taket. Du går in i dörren mellan kanonerna, första våningen till höger. Tack, du. Hej, Nilsson. Vi har fått anmälan om ett inbrott i förråd i Botorp. Har du möjlighet att följa med ut och bedöma omfattningen av det hela? Jaha, då ska jag bara meddela vaktchefen. Vänta lite. Det är dagbefälet. Jag åker med polisen ut här till Botorpet och tittar på ett inbrott. Ja, det tar någon halvtimme. Ja, hej då. Vänstra dörren. Du kan gå och titta, men rör ingenting. Jag ska ropa upp station bara. Finns etablerade agenter i landet som förbereder sabotageverksamhet. De finns mitt ibland oss, kanske alldeles in till dig. De har smält in i samhället med de mest skiftande sysselsättningar. En av de falska poliserna är just en sån agent. Han bor i stans utkanter och tjänstgör som lärare på en av stans skolor.
fritiden är han ofta ute och åker bil, gärna i närheten av militära förråd och anläggningar. Han har ett brinnande fotointresse och fotograferar gärna vid de här platserna. Hans intresse för teckning och skissritning är väl utvecklat och är ett av ämnena i hans lärartjänst. Mannen är också agent för främmande makt och han arbetar på resebyrån. Han är en skicklig försäljare. Han har ett vinnande sätt och är populär och tillmötesgående. Han kom till landet som flykting och har ett säkert arbete. Hans språkkunskaper passar utmärkt till hans nuvarande verksamhet. Det var en trevligt, en liten weekendresa kanske till New York. Kan nog vara lite mer förstås. Verkar som uppköpare av stulna vapen och sprängmedel. Hans uppgift är att svara för materielen, att det lagras och tillses på ett tillfredsställande sätt. Han besöker dessa platser med jämna mellanrum. Lokalerna är hyrda som lagerutrymme med falska firmabeteckningar. Tillspetsat läge tillförs specialutbildade agenter för att förena sig med de tidigare etablerade grupper. Agenterna verkar ofta som chefer vid sabotageföretag. De är hänsynslösa och kan utan tvekan avrätta för att nå sina syften. En ubåt har varit långt inne i kustbandet. En agent har blivit landsatt. Han möts av en i samhället etablerad agent. Gruppen kommer nu att samlas och organiseras för sabotageplanläggning. Thank you.
litet flygplan har på låg höjd tagits över gränsen, snabbt stigit till hopphöjd och släppt ner en av dessa specialagenter i fallskärm. Han har genom studier och idrottsresor väl bekantat sig med området. Agenten tar sig på snabbaste sätt till sin grupp, som nu snabbt samlas för planläggning på sin hemliga plats i en källarvåning avlägset belägen. Ja, nu är jag på plats. Då kan ni hämta mig. Den här gruppen, en av många, utvärderar och förbereder sabotageverksamhet som ska föredras för chefen som är på väg. Under lång tid har vapen, ammunition och sprängmedel lagrats för att nu komma till användning. Är de för vapen eller de för orden här? Ja, enligt sista utdragen här och när vi var ute och tittade och fotograferade. De norra förråden. De norra förråden på andra sidan kanalen här, är de också bevakade? Ja, det är klart. De finns en viss bevakning. Inte så stor bevakning som vi behöver. Fortsätt. Vi talar om förråden norr om kanalen först här, som första objekt som sträcker sig efter den vägen och upp här. Föraren duperar posten som omedelbart blir osäker och vacklande. Lastbilsföraren uppträder med dåligt humör. Han är pådrivande och frågar efter Andersson som ska hjälpa till att lossa lasten. Poststället är bevakat en bit bort genom denne Andersson. Posten är nu övertalad och visar in lastbilen att parkera i förrådet.
Skådespelet fortsätter i samma stil. Posten och bevakningspersonalen har nu helt accepterat lastbilen som äkta. Sabotageföretaget är nu snart genomfört. Andersson är på väg. Han har nu gömt undan vapnet och ikläder sig nu rollen som förrådsarbetare. En ordväxling följer mellan männen. Var fan har du varit? Ja, bilskrälet startar inte. Vi inte har fått någon mat heller. Men fan tror du har fått någon mat då? Ja, vi ska göra så att vi åker ner och käkar innan vi sätter igång. Okej, det gör vi. Det gör vi. Öfen, du kanske kan ta någon nycklar till biljävel om vi behöver flytta på den. Ja, det är bra. Vad fan ska vi åka och äta nu då? Ja, har du pengar med dig eller? Ja, jag har pengar med. Jag vet inte vad fan jag har mina. Ja, det är smaka. Det är, finns några över. Ja. Ja. De två agenterna avlägsnar sig nu snabbt. Lasten detonerar 1:30. Men flyttas lastbilen tidigare är laddningen kopplad till nyckeln. Vad fasiken var det? Det måste ha hänt något i förrådet. På en annan plats i närheten har en annan sabotagegrupp planerat att spränga ett viktigt sambandscentral. Samma fräckhet och duperingsteknik används. Ja, tjena, vi är från Televerket. Vi ska byta några telefoner och har jävligt bråttom. Fordon och uniformer ur statliga förvaltningar är ett myndighetstecken, vilket gör att legitimationshandlingar ofta inte studeras särskilt noga. Under lång tid har de här uniformerna och fordonen i ordning ställts och lagrats i hemliga garage och utrymmen. Den inte ett ont anande tillsyningsmannen fattar inga misstankar när de här männen skaffar sig tillträde med sina skarpladdade telefoner.